Ja, vi får bryta där, för nu sätter vi igång kvartsfinal nummer ett. Mycket varmt välkomna in i Husqvarna Garden där vi befinner oss i HV mot Luleå. Och nu är nu det ska göras upp om de här härliga fighterna. Tolos. Här kommer Nieminen. Nieminen in och hittar läget till Pirtijärvi som skickade dit 1-0-ledningen för Luleå. Ja. Helt klart HVs absolut bästa chans i det där läget. Det kommer mer. Var så säker. Där kommer möjligheten. Tar en ny ramträff. Ja, möjligen. Kajiso var där och försöker, ja, på något sätt med sin klubba. Men går inte riktigt. Vainika. Ja, det där är fint och det sitter som en klocka på i målet. Och vi noterar att Ronja Savolainen får göra väl, eller är det en styrning av Hög Persson? Ja, hon pekar mot Hög Persson också. Uppsan! Här är det, ja, den slinker in på något konstigt sätt och vi noterar Nora Tolos som är 3-0 målskytt. Ja, 1+1 idag. Grundserien så vann hon också utvisningsminuterna med 20 stycken. Ja, det var väl kanske inte riktigt. Titta! Vi har inte ens släppt pucken knappt och stång! Vad gör du? Just det! Så ska man göra i powerplay alltså. Ja, men det hann inte gå många sekunder på den här utvisningen. 7 till antalet. Daniel Stone. Just det. Johansson. Ja, lurigt. Ja, nu kommer det. Sitter. Här sitter det. Ja, man får till lämna Lisa Johansson i deras skottmöjligheten och skottsektorn. För då smäller det pangbom upp i nättaket av Lisa Johansson. Och vi skriver 4-1. Här är det Hirikoski, Nordin. Nordin. Skott i ramen. Det sa kling och klang där. Ja, konstant tryck nu då. Ska den glida ner? Den glider väl till en icing eller? Nej. Blir det inte? Här kommer Hög Persson stänger matchen genom att ja, smätta dit 5-1 i tom kasse. Det var inga svårigheter där. Hög Persson kommer bara glidandes lite sakta men säkert och får pucken. Tack säger hon. Konstatera att matchen... Oj! Ja. Så där ska den Esa Fredrik låta tydligen i Husqvarna Garden när spelet är över och 3 perioder är spelade. Vi konstaterar att Luleå vinner 5-1.